Typ Uggla. Kommer. Uggla har jag blåst. Okej, blåst av dammet i alla fall. Filmar du? Ja. Okej, så nu, vi kallar det Crazy Russian 2. Varför crazy? Det behöver man inte vara. Hur som ni ser man att det är ett kryp. Ja. Ser du pappa lång, död pappa långben. Som har legat i. Och det här är Mr. X som ska äta det. A.k.a. Tom Cruise. Oh, han gjorde det. Filma, gå nära, gå nära. Få se. Tugga. Jag visar dig igen. Nu mår jag illa. Det där var inget starkt för dig, va? Cigaretten var helt okej, vad fan. Jag kan inte följa den, det går inte. Kan jag få lite vatten eller någonting? Ja, tjuvigt. Ta fram toan, det är det. Jag har den ju på tung. Jag åt myra när jag var liten, men det här är fan inte närheten. Ja, ett ben. Dö.